Det blir nästan som en liten matiné-skivsläpparfest det här. Var det en tanke med det? Ja, jag har alltid varit förtjust i Walt Disney. Och han är så duktig på att berätta sagor med alla regnbågens färger på ett sätt som alla kan förstå överallt. Thomas Di Leva äter som bekant inte sina vänner, inte heller på sin egen skivsläpparfest. Thomas Di Leva, som kan blicka tillbaks på en 10-årig karriär som hyllad kontroversiell artist från genombrottet 87 med låten Vem ska jag tro på? Nya albumet Jag är du, det nionde i karriären, följer upp 1995 års flopp, den engelskspråkiga plattan Love is in the heart, och visar en mer bekant sida av artisten Di Leva. Jag har gått tillbaks väldigt mycket till sagoberättandet i popform. Det är sagopop för människor i alla åldrar som man kan antingen bara chill out till, eller också kan man dansa, eller man kan bjuda varann på middag och prata lite när man lyssnar också. Du födde mig en cirkel och blåste bort min tvekan. Ja, du blev min regnbåg och svärm, två underbara själar i en älskog. När vi dansar blir vi en. Det här är pop försöker att föreställa sig framtiden. Ofta gör vi pop här på jorden som är liksom Beatles och allt där. Man tittar bakåt på Beatles och dem. Men jag menar, man måste också försöka titta lite framåt när man gör pop. Jag vill ha en pop som söker sig mot framtiden. Den glada stjärnan till exempel. Ja, den är väldigt bra att den kom så här också. Och att folk vet om den här, den glada stjärnan, samtidigt som vi har kometen som svävar ovanför jorden. Och nu när kometen är här, då kommer skivan Jag är du. För kometen, det är en komet som betyder solidaritet mellan alla folk överallt på jorden. Regnbågsklara diamant, regnbågsklara diamant. Jag är du släpps imorgon alltså. Call Rover.